jag med att jag ska tacka alla. Hoppas jag kommer ihåg vår ljudtekniker ikväll, Bengt-Göran Stav. Alla som har spelat, fantastiskt. Ni var bäst allihop, tycker jag. Umeå Folkmusikförening, Umeå Teaterförening, Studieförbundet Bilda, Röda Korset, of course, ja, Saga Teatern, fantastiskt. Jag tänkte på det häromdagen, jag sa det också i en tv-intervju som kanske många har sett, men jag säger det igen. Jag tycker att vi ofta har en väldigt överdrivet pessimistisk syn på mänskligheten, på människan. Man hör ofta folk säga att människan är av naturen egoistisk och aggressiv, och om vi ska kunna leva ihop liksom civiliserat så måste vi på något vis motarbeta vår egen natur. Jag håller inte med om det där. Jag tror att det är precis tvärtom. Jag tror att vårt innersta är att agera utifrån medkänsla och solidaritet, och jag är styrkt i den tron. Efter att ha varit med om det här otroligt att se så många människor vara människor och agera från sitt eget centrum. Det här var det otroligt givande. Nu ska vi spela en finallåt. Det blir en bit från Lidsträsk, en polonäs. Kommer du ihåg hur den gick? Jag börjar spela lite grann så får ni, ja. Tack, ni publiken också.